Tjena som man såg en sån här med Oscar i samtalet. Yay. Ja, nu, alltså första gången jag försökte spela in, då kom min bror. Andra gången så ringde min mobil. Tredje gången klippte de gräset precis utanför mitt rum. Fjärde gången så stängde spelet av. Nu för Ja, det här måste du bara göra en grym bild till. Alltså, no, nej, alltså, no, no, ja, jag vet inte. Någon försöker ju jävlas med mig i alla fall. Jag har inte spelat detta spelet på evigheter, så jag är jättedålig på det. Det är du. Vet inte ens vad jag skulle säga, så att egentligen så Bajs. hade du ganska rätt där. Ja, just det. Jag tänker köra killconfern utan att ha gjort något bra. Jag vet, nu skriver de på Facebook också. Men nej, det gör väl inte så mycket. Nej, jag vet. Oj, så bara, hoppa! Och så bara leker lite så här och så dör jag. Ja, fräckt. Åh, tusan. Ja, den här videon kommer suga. Eller kanske, ja. Du Alltså, kommer... suga ostbåge. Menar så kan jag säga. Kan Inte inte ni ostbåge. göra något förslag på vad han ska göra för Let's Play? Fast jag har knappt med spel så att. Det är svårt. Ja, men du kan väl ladda ner emulator och sånt. Nej, det gör jag inte. Jävlar! Jag har Då typ bara en klass jag kan köra med så här. måste jag spela in med Camtasia och jag hatar Camtasia. Det blir exakt så som på min Pokémon Let's Play. Det blir jättedålig kvalitet och skit. Och det zoomas in och skit. Du, det kan jag faktiskt lära dig om man får bort dock hur det blir bra kvalitet. Alltså fan! Åh, jag är... Ja. Jag börjar tröttna redan. Yes, oh ja. Nej! Yes, oh ja, nej! Dun-dun-dun-dun. Åh! Men dö! Ja, alltså, nej, jag har ingen tur med någonting, känner jag. Allt går eländigt, bara för... Alltså jag har inte spelat shooterspel på aslänge, så jag känner mig helt efter... Efterbliven. Ja, jag hoppas att det här blir ett ganska bra game så att jag kan använda till YouTube och Det kan jag du inte, kan. tyvärr. Hur dåligt kan det här gå? Jag fick åtminstone en Jävligt dåligt. UMV och Nej, kör fick du mot. inte. Vad vet du om det? Du är ju inte där och spelar med mig ens. Jag vet. Eller vad vet du om det? För jag vet att du spelar något annat. Hur vet du om det? Eller vad vet du om det? Oj! Han skjuter på mig. Du, jag vet det tack vare att du har sagt det till och med i en video, sa du Jag det. vet. Ah, jag dog. Ja. Tusan Har jag också. redan dött 7 gånger? Tusan, 8 gånger. UMV. Jag får min UMV, sen dör jag. Jag kanske Bra. inte borde köra mot botsen då, för allvarligt. Vet. Jag har dött. Men jag kör Med... på Skit. 100 på finger fast jag kör bara Fattar no ingenting vad du game. snackar om, men ja, visst. Min ballklipp blev också typ misslyckad. Det blev värsta fail. Det klipptes typ efter 5 minuter. Fattar ingenting. Så det blev ju helt misslyckat. Men hur Men... mycket klippte sen? Jag vet inte, jag spelade väl kanske in i 20 minuter så en kvart klipptes la bort eller någonting. Synd, ni missade den kanske nog bra då. Missa jävla massa bra material. Om inte jag får vara en Oj, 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 lodestar oj. i detta game, då får jag damp. Alltså, pass. Oj, oj! Där var gamen slut, det blev jättekort game, men jag sög hela matchen och fast mitt team vann, så det var positivt ändå. Ja. Det var en kort Vi liten säger video, det var... congratulation till er team då. jag vet. Det var en kort liten video jag ville ha just nu. Bara för att jag
hade lust att spela in detta och det fick jag ju då med Oskar. Hej. Ja. Så att checka in min kanal också. Ja, jag vet. Vad fan heter den nu igen? Eckar Salon 123. Eckar Salon 123. Ja, i alla fall, ha det bra. Hej.